Då har vi lagt ut en råttfälla här. Vi har sett möss springa runt och vi har placerat lite råttfällor lite här och var. Vi har fångat 3 stycken. Och nu stod Elina i badrummet här då. Och så sa hon att hon tyckte att hon hörde möss. Och det är då första gången på de här 3 åren som vi faktiskt har hört och sett möss i vårt hus. Och hon bara, de är här uppe någonstans. Jag har väl insett att de har nog hittat mitt förråd av vete. Jag mal ju mjöl själv. Har lite vete. Jag har gömt en bit upp här då, som sagt, så att inte man ska hitta det. Hur det är i bageriet här. Det verkar lugnt. Men här uppe. Finns det götte saker för möss. Så när jag lyfter bort den här 100-åriga filten så tror jag att jag kommer kunna hitta typ ett gäng möss. Och då har jag förberett med en låda här som vi ska slänga in dem i. Jag har också varit mitt färg. Oh shit! Här. Farmor och farfars lingonslev. Är mitt verktyg. Elina, vad ska du ha för verktyg att fånga eller slå möss med? Jag kommer aldrig kunna somna efter den här läskiga filmen och sen det här. Den läskiga filmen är enkelstöten. Ja. Men, jag har den här sleven. Ja, vad har du? Ja, jag har den här sleven. Okej, Elina, planen är? Låt oss försöka få ner dem i den här. Men de är säkert där uppe och sover. Det är nog en liten musfamilj där eftersom vi har tagit 3 små barn. Då är min tanke att vi kan dammsuga upp dem. Vi kan också fånga dem i. Vi ska lägga dem här i. Och här har vi också en burk som man kan springa den här, så kan du liksom skopa upp och slänga i där. Så du kan ha den. Så. Eller vad har du för plan? Jag tror att det är en musfamilj där. Alltså, det finns filt, det finns massa gött, supermycket vete. Ja. Alla det är säkert varmt och gott också. Ja, det är ganska mycket vete. Mm. Jag tänkte jag lägger högt upp så att för inte mössen är att om vi drar ner det så kommer de typ trilla i vårt hår. Ja, precis. Så du... Man tar mössa. Aj, det här är så vidrigt alltså. Ja, var ska jag ställa kameran då? Jag vet inte, jag ska hitta ett stativ bara. Kalasat, ska jag säga dig. Hur har de kommit upp hit, eller? Är inte det typ omöjligt? Ja, jag har ju min plan här. Jag hoppar upp på bänken. Slår den här, typ. Men de verkar inte bo där, i alla fall. Ja. Det hade varit kul om vi hade hittat internetproblemet här också. Sladden är nog helt... Ja.
Man ser onekligen spår. Ja, men idag kanske vi ska dammsuga här och sen så tar vi tag i det imorgon. Men man vet ändå att de är där uppe liksom. Springer omkring. Vi hörde dem ju. De lever ju där uppe någonstans. Ja, vi går och lägger oss nu. Vi lägger upp lite fällor här. Okej. Godnatt då. Godnatt. Det blir en bra natt här, Lina.